Hej alla glada elever i estetisk kommunikation. Martin här. Och det här är en liten hjälpfilm till eran obligatoriska uppgift som ni ska lämna in allihopa. Och den heter ju då Ship in Heavy Sea. Och ni har fått pappret där uppgiften står. Och om ni nu inte alls kommer igång så ska jag visa er lite hur ni gör det. Jag har startat GarageBand här. Och kommer välja ett nytt projekt. Nu vet jag ju att den här stycket måste innehålla ett piano. Så då kan man lika gärna dubbelklicka på piano här. Och sen så kan ni passa på och lika bra döpa den här med en gång. Så, vad det står här nere nu spelar ingen som helst roll. Så det är bara att skapa. Sådär. Sen då, det första man måste göra för att ens kunna hålla på med det här är att hitta den här ljudet som vi ska tonsätta så att säga. Och det gör vi genom att gå upp i Spotlight sökfunktionen här uppe i högra hörnet. Trycker man där, nu har jag redan skrivit Ship in Heavy Sea. Jag kan till och med skriva, precis, då ser ni här nedanför, den har dykt upp. Den heter till och med så här. Sen tar jag visa alla i Finder. Och då ser jag den här. Och då är det ju så här fiffigt att precis som vi har gjort inne i GarageBand när vi har dragit loopar. Precis så kan man göra från ett Finder-fönster också. Det är bara att dra in den här nu. Så länge det är en ljudfil som GarageBand förstår. Och det gör den här. Så nu drar jag in den här. Lägger den i början där. Sådär. Då har vi liksom grundförutsättningen för att kunna hålla på med det här. Som ni ser också så på uppgiften så ska vi inte tänka så här rytm och takt på samma sätt i den här uppgiften. För att underlätta det så kan man gå ner här och trycka på den här. Och så byter man till tid istället. Sådär. Då ser ni att uppe här nu så står inte takterna. Så nu behöver man inte hålla på och tänka på takter och sånt där. Nästa grej som jag pratar om på pappret är att vi ska spela ett piano. Någon liten trudelutt. Och har man ingen midi-keyboard så går det precis lika bra. Det ska bara vara något mycket enkelt. Så man kan ta den här tangentbordsklaviaturen ni vet som vi har tittat på förut. Man kan spela. Sen skriver jag också att det här pianoljudet ska vi göra lite mjukare. Och då kommer ni ihåg att när man är på ett spår här uppe och så kan man bläddra och byta till ett helt annat ljud. Men man kan även redigera. Och det har vi där. Och så skriver jag att vi ska EQa det där ljudet så det blir lite mjukare. Och då ser vi att här nere finns det en EQ. Så om jag trycker på den. Nu var den inte på här. Nu är den på. Så ser man liksom en EQ-kurva här. Och den här går bara att dra helt enkelt. Och då kommer pianoljudet bli mjukare. Det kan ni laborera lite med. Nästa grej jag säger är att den här pianot ska ha ett spåreko. Och det är ju en effekt. Och den lägger man på här. Trycker jag här. Och så letar jag reda på spåreko. Då kan jag dels laborera med förval här eller något. Jag börjar med att prova här. Så hör ni att nu är det spåreko. Och ja, ni kan leka med olika förval här. Eller man kan trycka här. Det vanligaste man brukar vilja ändra. Det är ju hur länge det håller på. Om man vill att hålla på länge då drar man den där mycket åt det hållet. Då håller den på ännu längre. Så det är den grejen. Sen så pratar jag om att vi ska ha en ganska ljus ton som ska komma och gå någonstans här. Vi stänger de här grejerna. Och då kommer vi behöva ett spår till. Så då trycker jag på, ja antingen tar man här spår, nytt spår. Det finns ju också alltid den här knappen nere i vänstra hörnet. Trycker jag på den. Och så tar jag ett programvaruinstrument.
Och då när det gäller långa toner och sånt där så brukar det, ni kan prova vilka ljud ni vill och vad som helst här. Men en litet enkelt sätt att komma igång här är att man tar synthpads. Då brukar det vara ganska långa olika grejer. Så är det med det. Då har man gjort någon liten pianofigur och man har gjort den här. Och sen skriver jag att den här långa tonen, den ska tonas in och försvinna. Och det gör man ju med hjälp av den här spårautomatiseringen. Då ser ni den här lilla triangeln trycker man på. Och här ritar man helt enkelt in volym. Här nere är volymen 0. Och så går den upp. Och så försvinner den. Så det är så man jobbar med den grejen helt enkelt. Sen så skriver jag att man ska göra en liten basfigur också. Så då skapar man ett instrument till och väljer något basljud. Inga konstigheter. Sen skriver jag dessutom att man ska ha en ljudeffekt som dyker upp någon gång. Och om man skapar ett till programvaruinstrument, de är lite speciella. Men då ser ni här att det finns ett, när man bläddrar här, så finns det sound effects. Och då kan man välja olika här. Till exempel radio sounds. Då ser man, kan man lyssna här. Hitta på någonting roligt. Man kan ju tänka sig någon handling här i den här lilla filmen som är. Ja, sen skriver jag att man ska vara noga med volym och masterreverb på allting. Så när ni håller på den här långa tonen då kommer ljudet komma in och försvinna och lite sådana grejer. Det kan man göra med radio sounds och så här också. Men framförallt då när det gäller vårt lilla pianotema. När man lyssnar på det här och tillsammans med Ship in Heavy Sea, då kanske man tycker att det blir för mycket bakgrundsmusik eller bakgrundsljud. Då kan man dra ner den eller man kan dra ner pianot eller så. Så att ni är noga det. Man lyssnar på hela stycket och försöker vara noga med det. Sen skriver jag också att man ska tänka på master reverb. Och det är ju samma sak där. Får ni inte bli lurad av att det står masterspår här. Utan det är fortfarande så att om man går in på redigera på sitt piano. Så kommer ni ihåg att här nere så finns det ju master eko och master reverb. Och drar jag upp reverbet så blir det ju mer reverb. Så där kan man också laborera med. Och det kan man prova även på sin lilla synton och sin lilla ljudeffekt och basgång och allt och sådär. Ja, då hoppas jag att ni klarar av den här uppgiften. Just det förresten, det står ju också att ni ska skicka den till mig. Och då gör man ju så att man går upp här i dela. Och så tar man skicka låt till iTunes. Och därför är det också bra att ni nu har döpt den här. Nu heter den Ship in Heavy Sea. Och AAC-kodare medelbra kvalitet är alldeles utmärkt för det här syftet. Det låter alldeles extremt tillräckligt bra. Och så trycker man på dela här. Och då kommer den skapa en nermixning. Och sen så kommer den... jag tror till och med den öppnar iTunes, ja. Det gjorde den. Och här ligger den här. Ship in Heavy Sea. Och så får man höra den med en gång. För att skicka den till mig nu så måste man ju veta var den ligger. Och om ni inte alls är vana vid filsystemet i Macen och sådär, så man kan alltid hitta en fil i iTunes genom att kontrollklicka. På våra fina Macbooks här, så om man lägger 2 fingrar på plattan och trycker på, så får man upp här. Det är samma sak som att kontrollklicka. Och då kan man ta visa i Finder. Och då får man se var den ligger. Dels så står det här, den ligger ju långt ner i den här iTunes-mappen. Men ofta när man ska skicka nu så är det bara att dra den här in i fönstret. Hoppas jag. Det beror lite på vilket mailsystem man använder. Om man inte alls hittar den, då får man väl dra den här till skrivbordet och jobba därifrån. Nu
så hoppas jag att det är färdigt. Och nu ska jag bara stänga av det här och det var inte det lättaste. Var har vi den då? Skärminspelning. Hej då!